Nu kan du göra. Och så fäller du skallen när du slutar bullra där. Och sen så kan du trimma ner nosen lite så att du inte sticker iväg så högt. Där. Och så ska du följa vägen här. Om du peppar ner nosen ordentligt så ser du motorvägen här. Nu ska du följa mycket bättre än vad kompisen gjorde nu då. Du måste ju slå honom, eller hur? Det är näskurvan framme och det är ju det här med att försöka få den här att funka nu då. Där, svänga vänster. Lägg över med. Och svänger höger lite. Då får du rotera över på andra hållen. Ja, du flyger mycket höger än honom så att det här går inte. Nu ska du till höger där borta så att du lägger över åt andra hållet istället. Lägger över åt andra hållet. Där och sen får du spaken i magen. Så där ja, precis. Där ska du ner. Den dalgången. Sen blir det en vänstersväng som är ganska tajt här så du kanske får gå ut lite till höger. Du ska tajta runt och följa floden och vägen till vänster. Ser du det?